Nej, Titan, Titan. Så gick du upp där. Det är sånt som händer. Är du redo? Jag hittar inte den. Nej, jag har inte startat den än. Jag bara frågar om du är redo. Ja. Jag är redo. Spela in en snap till Lydia. Ska vi spela spelen Don't Stop, ja. Så hejdå. Det, har det hängt sig? Oj, alltså. And we're back. Hello. Jag minns inte vad vi... Just det, jag hade dött, va? Jag hade inte hämtat mina grejer än. Nej, vi hade precis, lyckats gå bort till spindlarna, få en spiderglän, springa tillbaks och återbliva dig och sen gick jag land. Just det, just sen gav jag upp. Ska jag ta den här brisen? Nej, du hade en hitzone åt mig, va? Eller winter hat eller något. Har du någonting åt mig? Mat, jag behöver mat. Jag har inte ett skit. Kan du göra mat åt mig, mathant? Jag tar med den här. Så jag har ju alla mina grejer där borta. Så att... den här... kackelmästare! Vad har du på dig? Så fort det blir dagen så springer vi ut då. Tror du jag klarar mig en breezy vest? Kanske. Har du någon hitstone? Nej. Eller där borta har jag säkert det, men inte här inte. Måste rosta upp de här bären. Jag höll på att hämta det sten om jag minns rätt. Jag minns inte varför. Nej, vänta. Kom för dig. Va? Ja. Bris! Jaha. Jag vet inte om du skulle ut eller inte. Inte komma med dig. Stängde du grinden där? Ja. Bra. Oj. Det är bra att du kommer med mig. Så inte dör en tredje gång. Lydia önskar oss lycka till. Åh, oh, fan. Nu snöhörde. Snöhörde? Snöjning everybody. Oh, jag fryser redan. På med västen. Jag går och kollar mina fällor. Har du så att du kan göra en eld i alla fall? Inte nu, nej. Oj, Linus, hjälp, gör en eld åt mig. Ta den här. Stå still! Fuck sake. Ah, tack. Du håller på att röra dig. Men jag visste inte om du skulle... Jag trodde du skulle göra en eld. Mm. Ah, kolla här, Luga. Är det Red Ass Season fortfarande? Det lär var det. Så. Nej, nu har de fått sina barn, tror jag. Har du huggit lite ved, ja. Oh, nu, får man... får man birch nuts även fast de inte har några blad på sig? Kanske. Mm. Ah, okej, okay, det är fortfarande Red Ass. Jag tror inte man får det. Vilket är logiskt. Men lite synd. Nej, jag ska inte göra något. Ja? Pappa låter väldigt arg. Oh, penguins. Nu ska vi se om katkoner finns på vintern. Tror han kommer komma ner hit också? Det känns som att jag borde gå och kolla. Så länge du inte dör så... Nej, jag disconnectar. Mm, det finns katkoner. Ja, men det är bra. Då har vi typ oändligt med kött. Jag fick 3 harar nu så... Gobbel, gobbel, gobbel. Har du gjort din egen hitstone nu? Så... Den finns här, jag såg att den låg här. Jag tog inte med i den. Nej, jag glömde den. Fan, jag har för mycket... Kan du öppna grinden åt mig? Jag har en massa saker i händerna. Och stänga. Jag tänkte inte på att du skulle stänga den också. Du sa bara öppna den.
Ja, det är logiskt nu när du säger att jag ska stänga den också, men jag tänkte inte på det. Vad behövde vi sten till? Kanske var flinta jag hade. Jag kanske hade slut på flinta, det kanske var det för grejen. Kan ha varit det. Okej, här kan du få din thermostone. Trodde jag. Så hemskt. Gobbel, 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 käften! Oh. Vi får ta Göran Hagen någon annanstans. Vad fan höll jag på med? Jo, bären behöver. Kan jag göra lite... wood fence. Hay wall, wood wall. Friendly scarecrow. Models on the latest phone versions. Okej. Gobbles käften! Kör då. Åh, det är mörkt och kallt. Jag blir så störd av den här. Pinnarna måste plockas, jag kan göra det imorgon. Eller nu, varför inte nu? Plockepinn. Jag ska fira den dagen du slaktar där. Åbäket. Han är redan kallt. Behöver ved också. Ah, släpp in mig, släpp in mig, släpp in mig. Flytta på dig. Nej, den... Hur tusan han då springer ut? Varför... Tänd elden, Linus. Tänd elden. Tänd elden med någonting. Jag behöver fixa ved. Åh, vad kallt. Har du en hitstone nu då på dig? Jag får då hämta den. Får ta med mig min winter hat också. Kolla nu innan du går ut någonstans att du kan göra en brasa. Alltid. Jag ska bara hit, den är inte långt bort. Så. Men vad säger generellt? Ja, det är sant. Ja, nu blev vi av med kacklet i alla fall. Visst, ingen mat. Vi kunde ju slakta att han fått mat, men visst. Åh, jag tänkte inte, alltså, jag trodde inte den skulle springa mot mig när jag öppnade dörren. Jag skulle bara ha. Där har vi två stycken morsels, vi har ganska bra med grönsaker. Jag har rostat lite bär som du kan få fler av. Tack, tack. Jag borde lägga de här köttbullarna i kylen också. Ja, de här också. Eller jag kanske borde behålla... Ah, skitsamma. Det vart det mörkt. Nu är det så här, man står runt elden. Kan ju stå runt den här annars. Ny gratis. Ja, fast den har ju durability. Den kommer ta slut. Ja, men tills vidare. Ja, jag har blivit rött. Jag kan ta det. Jag mår dåligt av det och jag tror inte den värmer. Mm. Hade du en winter hat, sa du? Ja. Om man lägger termostaten i ryggsäcken, hjälper den då? Tror inte det. Eller, jo, det tror jag. Vad har du på dig? Skaffa en logsuit. Jag har en logsuit. Jag har en ryggsäck på mig nu bara. Vad har jag under den här? Vad har du där? Dark suit. Det är samma gröna handskar. Likadana gröna handskar. Dag 23, snart dag 24. Mm. Så vad ska imorgon? Jag tänker plocka pinn och hugga ved och kolla buskar, bär, gräs kanske om det finns. Alltså det lär inte växa med nu, men jag kan ju ta det som har vuxit. Vi har jättemycket birchnut som vi kan använda som grönsaker så att... Birchnut? Går de alltså att koka i kokepotten? Inte direkt, jag måste steka dem först, sen går Aha, det går sen, okej. Okay. Mm. Well. Tar den här natten aldrig slut? Jag kan kolla ens inventory lite, om man har för saker som ligger och dräller. Ja, jag faktiskt... Till exempel, jag skulle kunna släppa Bernie här. Skulle kunna släppa den. Bernie behövs inte. Ge fan i Bernie. Ja. It's all scorched. Har du en håv? Kan du hova lite? Nej, jag har ingen. Den här är ju konstigt. Bytter du brasan? Den är så liten, den kommer dö. Jag
Yeah.